Yes, tjena allihopa och välkomna till denna söndagens market update. Jag trodde jag skulle komma till er från Spanien Marbella idag, men jag kommer från Sverige istället. För att jag skulle åka till Spanien i fredags, men det visade att jag hade ett positivt coronavirus. Men jag mår bra, inga större symptom utan det är en aktiv infektion men jag har inga symptom så jag har klart mig väldigt, väldigt bra ändå så det ska man ändå ha tur med där. Men jag är här ändå, det är söndag, det är market update, inte ens corona kan stoppa mig att komma igång här med min market update. Så med det sagt så tycker jag vi hoppar in i dagens update och så ska vi bryta ner lite marknaden och kolla lite på de mest intressanta Q1 rapporterna som man vill ha koll på under nästa vecka. Men, just det. Jag kommer även köra live på Instagram ikväll 19.00 och diskutera lite aktier, entreprenörskap, motivation och liknande. Så har du inget bättre för dig ikväll så 19.00 på min Instagram, hoppa in där så diskuterar vi lite. Så vi ses då. Så låt oss hoppa in i datan så börjar vi kolla. Eh, vi börjar i USA. På måndag så ser vi då bolag som Chegg. Eh, ja det är nog det enda bolag som jag tycker är intressant där. På tisdag däremot har vi en hel del bolag. Vi har Pfizer, vi har CVS, vi har Under Armour, Ferrari, Skills, Activision Blizzard, T-mobile, Silo, Lyft. Så väldigt, väldigt intressanta bolag. Ett bolag som jag tycker är lite under raderna som man ska hålla koll på, det är CVS Health. Och det är också för att Warren Buffet har en del av sin verksamhet som håller på med försäkring och insurance Och denna verksamheten har gått väldigt, väldigt bra Och CVS är en av de största försäkringsbolagen i USA Efter deras merger med Aetna för några år sedan Jag bara stänger upp det snabbt här Så kan ni säga det Så CVS health tycker jag absolut en rapport man ska hålla koll på Och kan vara en väldigt intressant cyklisk action nu När tech och tillväxt börjar bli lite mer Lite mer oroligt Så kolla in CVS det är vad jag gör i alla fall. Onsdag så har vi GM. Vad har vi med? Vi har Hilton, Paypal, Rocket companies, Etsy, Uber, Twilio, Fastly De som är intressanta där. Torsdag ser vi bolag som Moderna, Viacom, Square, Roku, Peloton AMC, Cloudflare, Beyond Meat, Dropbox, GoPro. Så en hel del intressanta bolag på torsdag. På fredag så ser vi bolag som Draftkings, Nicola, ja det är någon på fredagen. Draftkings, också en rapport man vill hålla koll på. Vi har sett att de här bettingbolagen har gått väldigt, väldigt bra. Catena Media har gått väldigt, väldigt bra. Evolution Gaming har rusat väldigt bra, som jag tror ingen har missat. Så DraftKings är nu absolut en rapport man vill hålla koll på under fredagen. Har vi till den svenska marknaden, så måndag. Ingenting direkt jätteintressant. Tisdag, ska vi säga. Eh, Klimeion, Hövding, Lundin guld. vi ja, med F Pfizer vi igenom. Eh, ja, det var något som jag tyckte var där. Har vi över till onsdag så ser vi bolag som Ego Bio som har rusat väldigt, väldigt starkt de senaste månaderna. Eh, så kan vara intressant se den rapporten. Mm, vad har vi mer för bolag? G5 Entertainment, också ett starkt bolag. Mycket mycket intressant att ha koll på. Och vad har vi mer? Q-Life Holding, kan vara intressant. Eh, SBB Fastighetsbolag Stillfront, också väldigt väldigt intressant. Eh, vi hoppar vidare. Vad har vi här? Arcade Media. Eh, huvudstaden. Vegas, också fler bettingbolag. Lipidor, Loomis, Payab. Readly, Sanneke. En del bolag som kommer in här nu också. Och Då ska vi se, sista här nu, den sjunde då. Då är Football, fotboll, Arcane Crypto. Det är nog deras första riktiga rapport, jag tror han släpper. Möjligtvis har de släppt en Q4-rapport, jag tror inte det. Jag tror att det är deras första rapport, stora rapport, så kan man intressant kolla på den. Då det är ett kryptobolag och vi har inte, vi har bara några enstaka sådana på svenska börsen. Så är intressant att kolla där. Sen har vi Boost, Sell Impact. Har vi något mer? Mekonomen, odmolly Molly, Lightning, Storytel, WESK. Vi har lite intressanta bolag på fredagen. Som till exempel WESK som har rusat extremt extremt mycket. Eh, löjligt löjligt mycket. Eh, så det ska bli intressant att se hur allt det här kommer in. Men det var lite kvartalsrapporter. Eh, makrofronten, måndag. Så ser vi att vår bästa vän Fedshare Powell är igång och pratar. Så det vi håller koll på vid åtta tiden på måndag. Hoppar över till tisdag. Eh, så inget mer direkt starkt intressant där. Hoppar vi över till onsdagen så har vi lite PMI siffror från både Europa och USA som kan vara intressant att hålla koll på. Storbritannien, det här kommer bara påverka pundet förmodligen. Så är man folks traders kan man ju hålla koll på det. Unemployment claims varje torsdag, alltid intressant. Fredag så har vi också de här större unemployment rate. Så det här kommer ut en gång i månaden från USA, så det här är absolut någonting man vill ha koll på. Här är då unemployment rate i procent, hur många som är arbetslösa i USA. Denna vill man ju ska sjunka, så väldigt väldigt intressant rapport och non farm employment change och average hourly earnings, alltså hur mycket folk tjänar i snitt i USA. Så det här vill man ha koll på. Men. Låt oss hoppa in i graferna och studera lite index och aktier. Yes, och låt oss börja kolla på Nasdaq. För vi såg ändå någonting som är ganska intressant här. Nasdaq studsar uppe vid all-time-highs. Vi kan se här, och det skapar ett ganska kraftigt motstånd. Så ett kraftigt motstånd här uppe vid all-time-highs i Nasdaq. Och så här kollar jag på marknaden just nu. Vi har ett stöd här vid 20 i may, som har hållit stabilt. Ofta, som ofta håller stabilt. Vi kan säga här tidigare till exempel. Vi ser att 20 maj den orange linjen brukar vara ett stabilt stöd för marknaden. Eh, så att där fortsätter jag bevaka nu. Så, eh, så Men vi har samtidigt starkt motstånd här vid all time high. Så, så länge vi befinner oss här emellan så är det väldigt, väldigt svårt att säga var vi kommer gå. Här inne, här inne är det väldigt, väldigt 50-50. Så väldigt, väldigt svårt att säga. Men om vi bryter 20 i maj, då tror jag att marknaden kommer få det lite, lite tuffare och att vi nog kan börja sticka, sticka på allt mer neråt mot nästa stödnivå vid 50 i maj. Och det hade då varit ytterligare nedsida på runt en 3% i index. Håller 20 i maj, då tror jag att vi kan studsa upp hit igen. Men sedan får vi se om den kan bryta all-time-high. Kan den bryta all-time-high så kan vi nog sticka på krafta uppåt. Men här är det väldigt, väldigt svårt. Vi har öppnat väldigt starkt i år hittills. Och generellt i maj så brukar marknaden gå ner. Det är till och med ett känt citat som man brukar säga som heter 'Sell in May and Go Away' Det är ofta att historiskt sett så har marknaden gått väldigt, väldigt dåligt i maj. Och det är bara något att ha med sig. Så om vi håller på att bryta 20 i maj, då ska man nu vara beredd på en hel del med en nedsida på minst i alla fall 3% till nästa stödnivå. Så det har vi haft koll på i Nasdaq. Kollar vi på terminerna i Nasdaq så såg vi att den ändå återhämtade sig lite efter stängning. Vi kan säga att den dog ner här vid 10 tiden och sen flög den lite uppåt. Så vi får se helt enkelt vad som händer, håll koll på Altam high som motstånd och 20 EMA som stöd. Kollar vi på S&P 500, så lite samma sak där. Exakt samma sak faktiskt. Håller koll på Altam high nivåerna här som motstånd och 20 EMA som stöd. Samma sak där. En annan sak som en annan intressant sak om S&P 400 Det är att Credit Suisse gick ut med en ny Price target på hur de tror att S&P kommer att sluta för året och det var hela 4600 dollar är deras year target för S&P 400 och det skulle ju då motsvara en uppsida ytterligare i år på hela 10% på indexet. Och det är då vad de tror kommer att hända. så att Väldigt, väldigt intressant och de gör den här analysen på grund av hur bra de ser att alla earnings kommer in. Att Amazon, Apple och alla de här bolagen slår earnings, sina rapporter, väldigt, väldigt bra. Och därför höjer de det till 4600. Så bara intressant att vara medveten av det. OMX30 bryter igenom 20 i lite här nu. Och den har också gått upp en hel del mer i år än vissa andra index. Så jag hade nog bevakat faktiskt möjligtvis ett fall till 50 dagars moving average här nere. Där vi även har ett litet horisontellt stöd. Ni kan se här borta. Här i mars så var det ett väldigt, väldigt tydligt stöd här runt 2150-2160 området. Så håll koll på omx 30 vid 50 dagars moving average för ett tydligt stöd här. Och sen får man nog göra en lite mer analys eh, under nästa vecka. Eh, men det är i alla fall min target där jag bevakar nästa vecka i OMX30. Låt oss kolla på lite aktier. Jag tänkte bara börja kolla på GFM. 5 eh, För jag gjorde, den här pratade jag om förra veckan. Och då sa jag att det ser ut som att det var ett väldigt, väldigt fint stöd här. Jag kan klippa in videon här. Och jag tänkte bara då att jag recapar lite. För vissa har sagt att jag inte intressant med att videos. Som sagt, vi kom ner stödet. Vi fick stöd här, den började studsa, fick en väldigt, väldigt positiv nyhet och flög upp ända till 640 som mest. Men som sagt, hade man bara kollat på det bullish mönstret som fanns här så såg det väldigt, väldigt bullish ut. Sen så alltså kom det ju en nyhet så det kunde man inte veta om. Men man hade väldigt bra chans att vara inne i den här traden på grund av att det fanns ett väldigt tydligt stöd och det såg bullish ut. Som hade haft en väldigt bra chans att göra en fin vinst där. Men då var G5. Jag tycker att Soltech Energy är väldigt, väldigt intressant här. Jag tycker att det börjar bli väldigt, väldigt lite utrymme för aktien. Vi går rakt neråt här nu. Samtidigt som att det känns som att vi börjar göra botten när vi håller på att här nu. Och jag tror att stödet kommer hålla. Och jag tror vi kommer se att den snart möjligtvis bryter uppåt. I den här stilen. Det är vad jag bevakar i Soltech just nu. Jag tror att den snart kan, måste trycka över här snart och då har vi kanske en uppsida på runt en 30%. Det är i alla fall vad jag bevakar i Soltech just nu. Än så länge jag är jag passiv. Men om den bryter över här så tycker jag att det ser väldigt, väldigt intressant för en swing uppåt. Detta är också ett bolag som jag tror på långsiktigt och har egna långsiktiga innehav i. Så att jag tycker att det är ett intressant bolag. Uh, ja, powercell. jag har Kollat en del på powercell innan men den är vid ett väldigt, väldigt tydligt stödområde. Här kan ni till och med se mina ritningar sen innan. Och varje gång den kom ner i den här zonen så har den flugit upp. Så man har kunnat fånga den flera gånger. 18% 13% 13% Om man gillar lite short term trading och nu är vi här igen och det är mycket möjligt att stödzonen håller och att den poppar upp här igen. Så att jag fortsätter bevaka pausen noga här nere då den är i en väldigt, väldigt tydlig stödzon. Eh, paradox eh, tappade ner, återhämtade sig lite och nu tappar den lite till. Men 50 dags moving average kan, kan möjligtvis skapa stöd här nu. Jag tror inte det är omöjligt att vi vill gå för en gap close i paradox. Som är här uppe. Och det hade ju varit en uppsida på ungefär en 15-16%. Just nu ser den lite bearish ut. Vi börjar få lite negativ momentum. Men vi har samtidigt ett stöd här. Ni kan se lite tidiga toppar här. Om vi går in i en timmes graf. Så kan ni se att här innan. Så hade vi en motstånd, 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 motstånd. motstånd. Sedan bröt vi oss ur och nu går vi in här nu för att testa tidigare motstånd som stöd. Så intressanta nivåer här nu, bevaka paradox. Håller stödet här så förväntar jag mig att den går för en gap close vid 16%. Låt oss hoppa in i Amerikanska aktier. Shopify. Shopify gör en gap close just nu. Shopify poppar upp på en riktigt, riktigt bra earnings. På onsdagen hela 11% upp För att sedan falla 4% respektive 4% torsdag och fredag Men gör nu en så kallad gap close Möjligtvis att den tappar lite till för att stänga gapet på måndag Men sedan ska man nu hålla koll på att den möjligtvis vill ta sig an mer uppåt här faktiskt Som sagt en väldigt väldigt bra earnings Och jag tror att den kan finnas stöd här och möjligtvis försöka trycka på mot tidigare all time highs Ser vi indikatorerna, MACD, Bullish, Stochastic närmare sig överköpt, inte riktigt där än. Och ser ändå lite Bullish ut här så att väldigt, väldigt intressant att bevaka vid de här nivåerna. Vi har även lite Moving Average som möter upp och skapar stöd. Så att väldigt, väldigt intressanta nivåer i Shopify. Twitter däremot faller över 15% på en earnings som inte missar, men marknaden är övervärderad just nu så att rapporterna måste vara väldigt, väldigt bra för att hålla. Så att Twitter tar stryk ändå. Men vi kan säga att den är vid stödområden väldigt tidiga toppar att toppa här. Och vi kan säga att 200 dags moving average också kan bli ett väldigt starkt stöd. Vi har sett tidigare här att Twitter har tappat hårt för att sedan återhämta sig. Tappat hårt för att sedan återhämta sig. Och vi kan säga att den har gjort det väldigt, väldigt många gånger. Tappat hårt. Och sen har den återhämtat sig rakt upp. Eh, så att samma sak här i oktober på den här earnings här. Där föll den också ungefär en 20% För att sedan börja sin resa uppåt igen och göra en så kallad gap close. Oh, här ska jag visa er. Kolla hur intressant det är med gap close och varför jag pratar om det. Så vi tappar ner. Sen så alltså, jobbar den sig här i flera månader. Den går upp för en gap close för att sedan gå neråt igen. Så de här gap close är väldigt intressanta att bevaka. Samma sak här, gap. Vi går upp och precis ovanför för att sedan komma ner. Så att, intressant att bevaka Twitter här nu för stöd här nere och att den möjligtvis börjar jobba sig uppåt igen för en gap close i en närmare framtid. Så intressant att bevaka Twitter. Draft king. Tycker jag är intressant här, möjligtvis ett earnings play från mitt håll. Som sagt, många av de här bettingbolagen har gått väldigt, väldigt bra. Eh, så att det kan bli intressant att se på fredag hur rapporten ser ut. Möjligtvis att jag tar en position själv. Eh, det återstår att se lite hur marknaden ser ut. Men jag tror att draftking är intressant. Den befinner sig vid stödområden och earnings kan bli väldigt, väldigt hypat. Så är det möjligtvis att den börjar prisa in en bra earnings och börjar rusa uppåt. Så direkt från måndag kommer jag bevaka Draftking. Tycker den är intressant, här. Bitcoin, Bitcoin återhämtar sig en del sen sist vi pratar. Jag sa att här fanns ett möjligt stöd men det fanns även chanser att vi går ner hit. Stödet höll och den har gått upp hela 20% från sin botten här nu. Svårt att säga var vi kommer gå här nu. Men som sagt, jag är ju en kryptobull och är bullish krypto långsiktigt. Eh, svårt att säga någonting tekniskt här. Eh, så att, inte jättemycket uppdatera. Som sagt, jag tror, jag tror det är en tidsfråga när vi ser Bitcoin på 100 000 dollar. Eh, efter alla de här instituten har köpt in sig och liknande. Om du inte sett min senaste video om Coinbase och Bitcoin så kolla in den. Där går jag går igenom ett case där ARK Invest tror att Bitcoin kan gå upp till 500 000 dollar inom några år. Så kolla in den om du är intresserad av Bitcoin. Eh, väldigt, väldigt intressant. Ethereum, ethereum rusar extremt, extremt starkt. Den senaste veckan har vi sett uppgångar på 35% Och det man ska veta med ethereum Det är att nästan 90% av alla de här altcoins och liknande byggs på ethereums blockchain. Så ethereum är en väldigt, väldigt intressant kryptovaluta och dens framtid, I min syn kan nog vara en av de kryptorna som har som ljusast framtid. För att, som sagt det mesta i kryptovärlden byggs på ethereum, det byggs inte på bitcoin. Majoriteten byggs på ethereums blockchain när vi kollar altcoins och liknande. Och det blir bara mer och mer trafik. Till exempel NFT's så är det mycket av dessa som då byggs på eh, ethereums blockchain och så vidare. Eh, så ethereum, personligen väldigt väldigt bullish ethereum långsiktigt och ett väldigt intressant och en väldigt intressant kryptovaluta. Silver brukar jag uppdatera om, men finns inget direkt nytt att uppdatera. Jag är bullish silver på grund av, som jag brukar säga, det används väldigt, väldigt mycket i green tech. Men ja, det var den här veckan, som sagt, den här uppdaten. Nästa vecka, håll koll på earnings, för jag tror det är som kommer sätta tonen för marknaden. Bevaka de här nivåerna, 20 i mig som stöd på Nasdaq. Och motstånd uppe vid 14 000. Bryter vi 20 i maj så jag har koll på stöd när vid 50 dags moving average. Anledningen till varför jag tog upp just Nasdaq det är för att det är flest ögon på tech just nu och det är lite där som marknads desentiment, eh, alltså hur folk känner kring marknaden sätter sätts tonen kring tech just nu. Ja, helt enkelt. Så jag håller koll på Nasdaq just nu för att verkligen se hur marknaden vill röra sig. Men ja. Det här var den här market updaten, som sagt om du gillar mitt content prenumerera gärna på kanalen, droppa en like, kommentera nedan vad du tyckte om videon och vad just du vill se på framtiden i kanalen. Det här var Robin Mega och jag säger... Ciao!